Frågan om utbildning och kompetensförsörjning stod högt på dagordningen när Industrirådet kallade till heldagsseminarium på temat i nationens intresse. Inte minst mot bakgrund av regeringens forskningsproposition som väntas i höst. Det är bara att konstatera att konkurrensen på världsmarknaden är stenhård och den blir bara tuffare. Och därför är det ju viktigt att konstatera då att den här forskningspropositionen blir ett viktigt verktyg för framtiden. Perceptionen om industrin är väldigt gammal och här kan industrin göra oerhört mycket mer när det gäller att marknadsföra sig till unga människor. Också företag och företagare runt om i Sverige skulle behöva ta en mycket mer direkt och aktiv kontakt med den lokala skolan. En grupp ungdomar som valt teknikinriktade utbildningar gav sin syn på varför intresset för jobb inom industrin är så lågt. Jag tycker det är viktigt att alla företag som jobbar inom industrin att de förstår att när man går i gymnasiet så vill man få en bättre bild av hur det är ute i arbetslivet. Att man får en kontakt med företagen och hur det är att jobba på deras företag. Att, som till exempel att man inför ett fjärde år i teknisk linje så att man blir gymnasieingenjör så att du kan komma ut och jobba. För just nu är teknisk linje som jag går, det är bara en studieförberedande. Men att man gör dem mer yrkesförberedande så att man vet att man har en bättre grund att stå på. Jag tror att vi är väldigt dåliga på att förmedla kul med naturvetenskap och teknik. För det är verkligen otroligt kul, men man ser inte det som ung för att det är mycket teori i skolan. Och jag tror att om vi blir bättre på att göra laborationer och experiment och låta eleverna själva prova på, så skulle vi vara mycket mer framgångsrika med att locka folk till ingenjörsutbildningarna. Vi försöker jobba med att vara ute i skolorna från teknikföretagens sida och försöka att uppmuntra våra medlemsföretag också att göra det, men vi kan säkert göra massor mer. För det hörde man ju på de här ungdomarna, det är liksom en främmande miljö, man har ingen aning om vad man gör i industrin. Och då måste vi ju öppna dörrarna och visa hur kul det är att jobba hos oss, så att man tycker det här, det vill jag göra. Utvecklingscykeln i industrin blir bara kortare och kortare, och sättet att suga åt sig kompetens, använda den snabbt för att få ut nya produkter på marknaden, på världsmarknaden, kommer bara svårare och svårare. Och att hitta det, hur man drar till sig kompetens, Och det kommer bli avgörande för framtiden. Jag tror vi kommer se mycket, mycket mer vad man kan kalla för oberoende branschspecialister i framtiden. Idag har vi oberoende branschgeneralister som oftast kanske finns på bemanningsföretag och liknande. Men i framtiden kommer det vara oberoende branschspecialister. Förhoppningsvis så kanske det, alltså temat då i nationens intresse, det som vi, den bilden som vi gärna vill tydliggöra, att industrins väl och ve faktiskt ligger i nationens intresse. Att det sakta börjar sätta sig, att det är viktigt för oss.